And what's my problem? Allah. Allah. Känns så egentligen. Inte jag heller. Jag var hyper. Ja, precis. Kolla, jag har ett barn här. Getingar! Över mina öron! Mina öron! Mina öron! I happy to be a film, I'm not done yet. Har du filmat? Vänta, när jag ställer mina på Sampa Johan så vet jag att någonting är allvarligt. Åh, deep posten! Deep purple! Deep purple! Smoke on the water! Vad händer med vatten, people? Quality death. Vatten kvar! Just ändå! Indoor voices. Indoor voices, Jenny! Får inte snacka då. När man är indoors ska man vara käftig. Och inte uppkäftig. Nerkäftig. Nerkäftig. Nerkäftig.